Lektyr? Hej, jag är tjej på 15 våran som vill ta en bypass. Går det bra? Hörru du, det ska väl gå bra. Jag tar och ringer upp honom här nu med en gång. Hello? I got lots of time, bought myself a big house, filled with up a bubbly wine. Thank you.
Búdame.
Thank you.
Thank you.
I'm sorry.